Rektor Jakobsson. Vi har fått rapporter om att det har skett upprepade våldsbrott i samband med missbruk på skolan. Varför har ni inte gjort något åt det här? Vi har gjort allt vi kan, men det fanns inget vi kunde göra. Fanns det inget ni kunde göra? Hur kunde missbruket stiga till den här nivån? Nu får ni ta och berätta det här. Ett steg i taget. Utförligt och nyanserat. Vi har länge ignorerat problemet, men vi insåg att eleverna inte klarar att hantera situationen. De bryter mot våra regler, föreskrifter. Så vad gjorde ni? Vi förbjöd kaffet. Kaffet? Ja. Eleverna spillde kaffe. De hade med sig överallt. De missbrukade vårt förtroende. Men hur hänger detta ihop med det aktuella kaoset som råder på skolan? Allting började med en specifik händelse som satte igång allt. Kul. Här är ju kanonkul där. Termoelement. Det där tror de bara att det är en elev. Nu är det krig. Efter den händelsen bestämde jag mig för att nu får det vara nog. Så jag totalt förbjöd kaffet direkt. Vad gör han? Vad är ni här? Nej, men Anton, det vet ju du att du inte får ha kaffe. Eller hur? Nej. Ja, men det vet ju du. Du läser ju din mail, eller hur? Jag mailade ju igår om att ni inte får ha kaffe. Eller hur? Men jag har ju ingen telefon att läsa mailen. Men Anton, du vet att det står i IT-reglerna att du ska läsa din mail. Brott mot IT-reglerna. Brott mot kaffereglerna. Arrestera honom. Okej, okay. Och hur gick det med era ansträngningar att göra skolan till en kaffefri zon? Inte bra.
Det luktar kaffe ännu en tid. Hallå? Öppna dörren. Jag går in. Det ser bra ut. Keep calm, carry on. Men problemet med kaffemissbruket blev värre. Och lärarna börjar nu använda förbudet i sin egen fördel. Tjena Carl. Tjena Rots. Du är skogsbrukare. Lärde man att snacka med dig. Somewhere beyond the sea. Somewhere waiting for me. Vi sa. Eller man, tack. 10 gram colombiansk mörkras. Ja, får se på en gång. Tjena Lundman. Vad var det? Kan man få en 10 jag också eller? Nej, du har inte betalt av ganska skulder än. Men kom igen Lennemann, bara lite grann. Inga pengar, inga bil. Rot! Nej men kom igen, var lite skits, bara lite grann. Kom igen, bara lite. Ja, som ni förstår är det en hemsk situation. Och vi har förlorat kontrollen. Ja, vi vet inte riktigt vad jag ska säga eller tillägga. Vi tänker ge er ett ultimatum. Dessa problem med kriminaliteten och allt annat. Ni får en vecka på er att lösa dem. Annars stängs ABB Industrigymnasium för evigt. Ja, det är Gunnar. Jaha, det här var inget roligt. Vilka är inblandade? Lennemann. Jaha. Mm-hmm. Och vilka fler då? Jaha, skolinspektionen. Oj, det har gått så långt. Va? Är det sant? Det är 30 minuter bort för tusan. Men fan, jag är där om 10 minuter. Satisfaction in me. A little more bite, a little less bark. A little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart. And baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Baby, close your eyes and listen to the music. Dig to the summer breeze. It's a grooving night and I can show you how to use it. To come along with me and put your mind at ease. Hey! Less conversation, a little more action. All this aggravation ain't satisfaction in me. Stands on golden sands and watches the ships that go sailing somewhere beyond the sea. She's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms
Och tänk så mycket skit det blev med det här kaffet. Det var ju egentligen jag. Men det är de för dumma för att förstå. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. We'll meet beyond the shore, we'll kiss